Albin Sethsson, Frölunda J18. Yes. Klara för semifinal nästa helg efter 2-0 i matchen mot Linköping och idag 4-1. Hur ser du i matchen? Jag tycker vi har en riktigt bra match. Öppna matchen kanske lite svagare än vad vi gjorde i Linköping senast. Men jag tycker vi tar över matchen mer och mer hela tiden. Och sen tycker jag vi avslutar de två sista perioderna riktigt bra där. Alla verkligen jobbar och gör det bästa för att laget ska kunna ta en seger här idag. Linköping är ju ett lag som ni väl känner till och som dessutom har slagit er under säsongen. Hur skönt är det att skicka ut just dem? Ja, men det är extra skönt. Alla lag som är kvar är stort jättebra lag, men Linköping har vi haft lite tufft emot också. Så såklart extra skönt att kunna slå ut dem och kunna blicka framåt mot semifinalen. Vem hoppas du att det blir där? Oj, nej, det är kvittar. Så vi tar gulden måste vi slå alla ändå, så det är lugnt. Härligt, grattis till segern. Tack så mycket.